Den 8 maj börjar förtidsröstningen och idag tänkte jag visa hur man gör när man förtidsröstar. Du börjar med att välja din valsedel. Därefter går du vidare och tar ett kuvert. Du tar ditt kuvert och därefter går du till ett valställ. Det du ska tänka på när du gör i ordning ditt valkuvert är att valsedeln ska läggas ner plant. Du får inte lov att vika din valsedel. Vill du ha hjälp med att göra i ordning ditt valkuvert så får du be en röstmottagare att hjälpa dig. Därefter går du och lämnar din röst hos röstmottagarna som sitter och tar emot. När du kommer fram till röstmottagarna så lämnar du ditt röstkort och din legitimation. Röstmottagarna jämför ditt röstkort med din legitimation och ser att det är rätt person. Du lämnar ditt valkuvert där man kontrollerar att du enbart har en valsedel. Ditt röstkort blir inskrivet i en väljarförteckning. Därefter läggs röstkort och valkuvert ner i ett fönsterkuvert. Och fönsterkuvert läggs i en valurna. När röstningslokalerna har stängt för dagen körs samtliga förtidsröster in till valnämndens kansli i Simrishamn. Och där sorterar man upp dem distriktsvis. Vi har 15 valdistrikt i Simrishamn. På valdagen, alltså den 26 maj, körs samtliga förtidsröster ut till respektive valdistrikt. Där prickar man av förtidsrösterna i röstlängden. Dock läggs inte valkuverten ner i valurnan eftersom man har möjlighet att ångerrösta under valdagen. Ångerröster gör man enbart i sin vallokal. Ångerröstar man på valdagen så blir förtidsrösten ogiltig. När vallokalen stänger på kvällen 21.00 börjar röstsammanräkningen. Den är offentlig så där får man lov att vara med och se. När man har kommit fram till ett resultat i vallokalen så rings resultatet in till Länsstyrelsen. Och runt 22.00-22.30 så kan vi börja följa resultatet på våra sociala medier.